Vi har ju pratat en del om bildigenkänning här och hur sjukt bra det håller på att bli. Ni minns kanske min fascination över att Google Fotos kunde känna igen våra husdjur. Inte minst känns det temat relevant efter första helgen med iPhone 10 och Face ID. Det fungerar helt löjligt bra. Jag måste erkänna att jag är fullständigt fascinerad över hur självklart det känns att låsa upp telefonen bara genom att titta på den. Jag trodde inte det, men det är friktionslöst och underbart. Oavsett om det är ljust eller mörkt eller om jag har glasögon på mig eller inte, så har den faktiskt inte misslyckats en enda gång. Det visst är det en fullständigt fascinerande teknik. Men vi ska ha klart för oss att den känner inte gärna ansikten på samma sätt som vi människor gör. Och det kan faktiskt betyda lite problem. Ett team av studenter från MIT har arbetat stenhårt på att lura maskinerna och har faktiskt lyckats uppnå nära 100% fel. I alla fall med Googles AI som de fokuserat på. typiskt exempel från deras rapport är hur en 3D-skriven sköldpadda nästan undantagslöst tolkas som ett maskingevär. Och då säger många att det är ju skitilla för det betyder att ett maskingevär också kan tolkas som en sköldpadda. Vilket ju är bra för teoristerna, Men jag menar att det är minst lika illa med falska positiv. Vi behöver inte dra teoristkortet för att det här ska vara någonting som är värt att fundera hårt och länge på. Att det här funkar beror såklart på att det är matematik och algoritmer bakom. Och då kan man ju köra dem baklänges, hitta svagheterna och göra den här sortens attacker. Man kan manipulera en kattbild så att den tolkas som guacamole eller man kan ha speciella mönster på glasögonbågarna så att vem som helst tolkas som Tom Hanks. Allt det här är såklart alldeles naturligt. Allt som kan brukas kan missbrukas och all teknik har sina svagheter. Det fina här och nu är att forskning runt både medel och motmedel bedrivs relativt öppet och att varje sån här attack möts av nya och bättre algoritmer. Vi som användare måste balansera på en fin linje här. Vi får inte bli överdrivet skeptiska men inte heller glömma bort att teknik som Face ID fortfarande har sina sårbarheter. Och sedan så tror jag att vi också ska titta på bildigenkänningens nästan ännu mer fascinerande syskon. En teknik där vi kan skapa video till exempel som ser och ser helt äkta ut och känns helt äkta men som i själva verket är totalt fejk. Jag länkar till några sådana här videos där vi bland annat får se Obama hålla tal som han aldrig har hållit och det är helt magiskt och inte så lite otäckt och väldigt utmanande. Sådana här exempel ställer ju hela frågan om fake news verkligen på sin spets. Å andra sidan möter tekniken även här uppifrån andra hållet. Det finns eh, till exempel gott hopp om att den superkänsliga kamerasensorn som vi har i vår mobiltelefon ska kunna hjälpa oss att avgöra vad som är äkta och inte. I en ganska stor studie på det temat så lyckades man bra med att använda den tekniken för att avgöra om barn ljög eller inte, till och med ifrån inspelat material. Bäva månde Trump. Men för att sammanfatta så kan man säga att tekniken blir bättre och bättre på att både läsa och återskapa den fysiska världen. Och det måste vi förhålla oss till. Så ut nu och leta efter situationer som sparar din tanke på det här området. Eh, Face ID till exempel är en sån. Varje gång jag använder den så påminns jag om den här tekniken. Men leta också efter situationer där tekniken inte finns idag, men skulle kunna göra nytta. Och där ett fel, även ett positivt fel, skulle kunna göra stor skada. Ja just det, en sak till. Om du brukar följa en sak idag via podden så snälla håll ut. Jag lovar, på tisdag är den tillbaka igen.